Hej, klockan är 17.35. Det är onsdagen den 5 juli 2023. Jag sitter här på en stol. Det hämtar jag fort. Jag håller på här med avloppet. Det här rensbanden är någon 5 meter någonting. Jag har haft det hela det. Och det är stopp i avloppet. Men som jag fattar så är det inte helt stopp. Men det vet man att man tror att det inte är det ibland. För att det kommer upp vatten i tvättstugan det. Så att man tror att vattnet försvinner, men det är egentligen där det kommer upp. Men jag tror ännu inte att det är det, för att dels försvinner efter ett tag. Och sen är det inget vatten här. I det här inspektionsröret och rensröret. Och när det har varit stopp förut, då har det varit vatten och papper och sånt ändå upp här. Det är så att egentligen skulle ju hela skulle göra sig stambyte. Det här huset är från 1978. Och det är 45 år gammalt. Och stambyte kommer efter 50 år ungefär. Men det här var ju dåligt redan när vi flyttade hit för 11 år sedan. Då var det ju bara 34 år gammalt. Och det säkert varit dåligt innan dess. Och det som jag fattade var här att filma en gång. Och det verkar vara en sättning. Så att det är lite motlut här inne i badrummet som är inne på tvättstugan som är här rakt innanför. Och toaletten är där. Det går från toaletten, det är längst ut. Och sen via tvättstugan. Och sen ut då. Vidare ut. Och så att det gäller att ha bra fart på vatten hela tiden. På toaletten. För toaletten är ju högre upp än golvet i tvättstugan. Så även fast det är motlut så rinner det ut. Men det måste vara bra fart, för fastnar det där så fastnar lite grann, så fastnar det mer och mer. Och vi har ju nu, försöker vara noga med det när det kommer gäster och sånt och tala om för alla. Och nu var jag som har toaletten själv sist, innan jag duschade. Och då var, när jag duschade såg att det var stopp. Det är inte säkert att det är jag som gjort det stopp för det, för det är en bit bort. Det vet jag inte. Men det kan det vara, men jag försöker vara noga. Och då när man sitter på toaletten så får man spola många gånger. Och jag använder så här små pappers, som pappersfyrkanter då. Och då ofta brukar jag använda 4 i taget. Så spola. Så väntar hela toaletten är full. Med vatten. Och så tar det 5:e papper. Och så 4 papper igen. Och så är det 5:e papper för varje gång. Det använder jag för att spola med. Så man slipper ta med fingrar som inte är rena. På spolknappen. Så det kan ju bli en sån bland 4-5 gånger. Och så väntar varje gång att det blir fullt på toaletten. Och dessutom så när vi pinkar så använder jag stora knappen också. Så att jag hela tiden är full fart på vattnet. Så att det ska vara mindre risk att det blir stopp. Och vi har haft stopp här många gånger. Sen flyttade hit för 11 år sedan. Flyttade hit 17 december 2011. Och nästan på en gång fick vi stopp. Då visste vi inte att det var problem med det här. Och sen lärde man sig efter det. Vi visste inte om den här brunnen eller ingenting. Kanske man har sagt fast jag inte kommer ihåg. Den lärde sig med tiden. Och sen här är jättebra att kunna använda. Och det är de här 3 husen som sitter ihop. Det här är längst ut på avloppet. Allra längst ut det här. Sen är det våra hus. Sen går det vidare till nästa hus och till nästa hus. Och sen därifrån ut till huvudavloppet. Till hela hussystemet. Och om man ska göra ett stambyte, det är ju liksom ingen liten grej. Jag vet inte vad det kostar. Det är ju 100 000-tals kronor. Kanske en 250 000. Det vet jag inte. Man måste ju riva upp golv och grejer. Och man kan knappt bo här och sånt heller. Det är stora jobb. Och sen vet jag inte riktigt hur långt exakt man kan byta. Men det är till grannens hus då. Men helst kanske man gör det samtidigt. Alla 3 hus samtidigt. Så det kanske man inte gör själv. Men det går väl att göra själv om man vill fram till. Till så långt vårt hus ser om man säger. Eller också kan man ju ta ett rum i taget. Nu när vi gjorde toaletten rustade för 8 år sedan någonting. Då var det ingen stambyte där, men det skulle man kanske gjort egentligen. Den lilla biten, så den var klar. Och sen fortsätta när man rustar här tvättstugan. Men nu ska jag fortsätta. Jag hade hoppats att det släpp nu. Det var lite. Hela det här rensbandet har jag haft i hela.
Och jag kände lite motstånd. Så att, kanske att jag sköt stoppet framför mig, jag vet inte. Så jag skjuter fram och tillbaka lite grann. Och i köket brukar rinna ganska bra, men inte så bra heller. Lite halvland. Men där rann det också då, precis som man sköt förbi stoppet förbi köksavloppet. Det vet jag inte. Men så har jag haft i varmvatten massor. Som nästan har kokat. Koka törs jag inte. Men mellan 80 och 95 grader har det legat på termometern. På så här vattenkokare. Och det är ungefär några liter, en och en halv liter kanske taget. En, två liter någonting. Och det har fyllt i många gånger i handfate. Och flera gånger också nu i diskon. Och nu kändes det som det rann bra vid diskon i alla fall. Och det tror jag är bra med så här varmt vatten. I toaletten tror jag inte gör så mycket nytta, för det spets vatten ut så mycket. Men det vatten som är i toaletten, det tror jag inte gör större nytta. Utan det är ju handfate. Dusch är möjligen att kunna haft i. Det är möjligt, men duschen är ju längre ut om man säger. Duschen är ju längst här vid fönstret. Så går det därifrån till via handfatet, toaletten och ut så vidare ut till tvättstugan och så vidare ut mot kök och så vidare bort till grannen. Och en gång var de här och filma. Och det vet jag inte vad som är. Och då såg att det var svacka här också då. Och då visst ser man ju många meter bort då. Och då när jag filmade, då kom vi upp till en diskho. Och det var nog grannens, för att det var för långt bort för att vara våran. Var inte försiktig om man som högtrycker sig också. Och nu ska jag försöka få bort det här idag. Får det fungera. Jag ska göra en kort film efter hur bättre det går. Annars får jag ringa till spolning imorgon då. För det fungerar lite grann i alla fall. Avloppet som det verkar. Och ska man ringa så här på kvällen är det mycket dyrare. Sist vi ringde. Då var det sent. Då var det helt stopp och då ringde vi sent. Och då en film också tror jag. Ja, det skulle gå på 4-5 tusen. Ja, det gick ju på 7 tusen sen. Tror jag var över 7 tusen, 7,5 någonting. Så det är väldigt mycket pengar. Men om man ringer på dagen. Och då måste man hinna komma i tid på dagen. Så man inte ringer som kommer efter kontorstid om sig. Då blir det lika dyrt. Så här dyrt brukar inte behöva vara som 7 tusen. Men om man ringer ganska bra tid vid 14-15 tiden. 14 tiden kanske. Då kanske det kostar ett par tusen bara. 2-3 tusen. Men helst vill man ju försöka få loss det själv. Och jag vet inte hur många gånger vi har haft stopp här på de här 11 åren. Jag har ju fått loss det själv flera gånger. Det här rensband hade jag inte förut. Jag har haft annat någon gång. Sist fick jag loss det just med rensband. Och så har jag så här gummibälg där som man pumpar med. Och då när jag släppte förra gången var det jäkla känsla. Bara lätt det så funkar det sen. Och det var någon månad sen. Och innan dess var det den här gången att kosta 7000. När det var som har kommit folk hit och hjälpt oss. Det är nog en 5-6 gånger. Och så lika många gånger har på själv kanske. Och fått loss det själv. Jag provar ju alltid själv först. Så att själv har på 15 gånger kanske. Och så behöver jag haft hjälp. Ja. 5-10 gånger kanske, jag vet inte, många gånger. Ja, där rensband är nog 5 meter någonting kanske. Något sånt där. Och nu när jag spolar vatten då, inne för att skölja bort och grejer. Då är jag noga att dra upp rensbandet först här. Och ha på det där locket, det så att det går och ramlar i här. Lite hjul någonting. Så nu går det här för att lägga på det där. Inte den där blåa behöver man inte lägga på bara för att gå här för en stund. Och sen lägga över rensbandet så att det inte är vikt på den. Som att det spolar och den tar med sig rensbandet. Så det blir ännu värre stopp. Det kommer ju inte. Ja, det var en liten film om tråkighet. Det är tråkigt när det fungerar grejerna sen. Men... ja, det kan vara intressant sånt också. Det var så paradoxalt för just att äta kycklingsoppa sen igår. Vart det kvar. Det är goda dagen efter dessutom. Då. Men grabben vill inte ha det. Nej, då åt vi igår. Men sen jag kan bjuda på. Han har bilen på service. Jag var och hämtar den. Han får den. Och sen jag kan bjuda på hamburgare. Så han innan då. Eller kanske var då han sa det. Och så åkte vi åt hamburgare. Och när vi var där på McDonalds Hägernäs. Så stod det Sveriges bästa VVS-montör. På ryggen på en. Som åt. Hade sin grabb med sig. En liten son. Eller en liten pojke.
Det var lite paradoxalt, jag som håller på med just VVS. Det här är ju VVS grejer också. Ja. Och där är Ludde och där är sällskap. Det är ju skönt väder i alla fall, så att det är ingen fara att det... Jag ska fortsätta, jag hoppas att jag får loss allting. Jag kommer till upp i första taget, nu håller jag på här. Jag har hållit på totalt 3 timmar kanske idag. Så det är ju inget lätt. Ja, man hoppas ju att det inte ska släppa. Så. Åh, nu har den släppt, men sen efter ett tag så har jag inte gjort i alla fall. Jag var inne nyss på toaletten och det inte släppt. Jag använde faktiskt toaletten nyss. Det är inte helt stopp, så måste jag använda också. Så vi använder toaletten ändå, men det är inte som det ska. Men jag ska fortsätta nu, hoppas att det fungerar då. Det var någon, han som bor huset, tredje hus härifrån, inte mitten, vi bor ju längst ut åt andra hållet. Han undrar vad han fick höra talas om den här brunnen. Vad är den då, sa han? Är du på vägen, sa han, är på något tomt. Han visste inte om den här extra grejen. Jättebra här tycker jag. Man kan rensa och... Man skulle ju kunna spola ner också. Men Mariella sa att hon vill inte att vi använder trädgårdsslang, lite äckligt. Då får vi skaffa en annan slang. I och för sig man torkar rena, men det blir svårt ändå. Så finns det sådana här munstycken man kan köpa också. Jag jobbade en gång som sanerare. Och då hade de sådana här högtrycksbilar, spolbilar. Och då fanns det munstycken som spolade bara bakåt. Och så fanns det munstycken som spolade både en framåt och så bakåt. Och de var jättebra ju. Men den här spolar ju bara bakom som köper. Och det är för att ju fler hål man har, ju mindre trycker ju varje. På en spolbil har man ju över 100 kilos tryck. Eller runt 100. Men så blir det ju, och ju mindre musiken, ju högre trycket blir det. För att det är per kvadratcentimeter. Men här har man ju kanske 8 kilo på sin höjd. Jag vet inte om det är i kranvattnet. Så kanske det blir, ja, kanske det blir 25 kilo. Men har man ett hål till framåt, då blir det klart mindre tryck. Så de spolar ju bara bakåt. Men det kan ju vara bra. Det gäller att grejerna sitter fast också då. Så man inte drar upp slangen sen, så den där är kvar där nere. Kommer dels inte åt den och sen kan det ju bli ännu mer stopp och sådana grejer. Men annars är det bara en vanlig vattenslang. Man kan säga munstryck på sen spolar framåt. Det är ju ganska bra också. Jag har gjort det någon gång också förut, men det är lite ofräscht att använda den som i trädgården. Det var nog bara förra slangen jag gjorde på. Så jag försöker undvika det. Skulle det vara så att jag behöver ha en slang sen. Alltså, kanske jag skaffar det imorgon. Då kan jag köpa en bit. Den drar man ut här. Från tvättsugan. Ja. Hej då. Var 13 minuter lång den här filmen. 13 minuter. Ja. Det är jätteskön kväll i alla fall. Direkt gick jag hämta en stol nästan, för att man sitter på huk, det går inte. Och stål, det blir jobbigt också, utan det måste ju sitta bekvämt när man jobbar. Man sitter ju ganska långa stunder. Så. Vid toaletten, där har jag inte det. Ingenting att sitta på. Där står man ju mer rakt upp på ett annat sätt. Det kan man göra här också, men det är så vidare så vi sitter, tycker jag. Hej då. Tack för att du tittade på mina filmer.